Ja, varsågod och klagarna. Tack för det. Hej, du ska få lämna lite uppgifter här kring en röstjämförelse som du har gjort och skrivit PM om i den här förundersökningen. Vi har redan hört din kollega Santanemi berätta lite grann om hur tankarna och diskussionerna gick kring det här arbetet i utredningsskedet där. Men jag skulle vilja att du berättar hur du jobbade med din del i det här arbetet. Jag la ihop alla ljudfiler som vi hade från Anom-materialet i en och samma mapp i min dator. Sen gick jag igenom alla de här filerna uppifrån och ner helt enkelt. Så sorterar jag upp det efter ljudfiler som är tomma på ljud, ljudfiler där jag är säker på att det inte är Adrian som pratar och där jag känner mig säker på att det är Adrian som pratar. Okay. Och sen därifrån så gick jag igenom och tittade hur de här filerna stämde överens med de filer som var skickade ifrån Tjopol. Då var Adrians alias helt enkelt. Och det visade sig att de jag hade lagt i Ardians mapp, så att säga, som jag kallar det nu. Men så stämde det överens med de som var skickade från Tjopol helt och hållet. Och sen var det några som var tysta. De visste jag ju inte vem som har pratat, så att säga. Och sen i Ardia-mappen så var det, tror jag, två filer som jag fick lyssna på i flera olika steg i mina hörlurar. Varför det? Nej, men där var jag inte lika säker som jag var på de andra. Men då fick jag sitta och lyssna om. Och så sitter jag ju med hörlurar med brusreducering och sånt där. Så det är lättare än att sitta och lyssna kanske som ett sånt här rum. Okej, okay. Men så förstår jag det rätt då? Du hade alla ljudfiler som utredningen hade i det här materialet. Ja. Och så sorterade du ut dem. Efter vad jag tyckte. Efter vad du tyckte att du hörde. Ja. Sen så stämde det då med alla showpools. Alla de hade du lagt i Ardian-mappen. Yes. Men två av dem tyckte du var lite svårare. Yes, så de fick jag komma tillbaka och lyssna på i flera steg. Ja, och eller i flera omgångar ska jag säga. Kom du fram till någonting kring dem då? Ja, men att det var Ardian. Jag tycker det låter som Ardian även i de två. Okej. Okay. Hur kunde du säga att det lät som Ardian? Ja, men jag har ju suttit med Ardian i förhör. Jag har medverkat när han har, eller vi har haft x antal telefonsamtal tillsammans. Jag har suttit med på besök med familj och telefonsamtal med familj. Och sådär. Så jag har hört hans röst rätt mycket under den här utredningen helt enkelt. Är det någon gång sen som du då under den här utredningsgången har tvivlat på någonting av det du har kommit fram till här i det här arbetet? Nej. Och jag ska fråga dig också för formens skull. Du har ingen särskild kompetens när det gäller arbete med röster eller? Inte alls. Nej. Nej. Du fick det som utredare i den här utredningen helt enkelt. Stämmer bra. Ska vi se. Kan du säga någonting om hur många gånger du har lyssnat på de här filerna eller? Vad kan jag ha lyssnat? Tänker du totalt under själva utredningen eller tänker du just under tiden jag gjorde? Kring det här arbetet. Kring det här arbetet, ja. Kan jag, totalt under utredningen kanske jag lyssnat på ljudfilerna 5 gånger kanske, 5-6 gånger. Någonting sånt. Och vissa filer mer än andra. Men, som jag har gått igenom hela mappen så att säga. Kan du på något sätt utveckla vad det är i rösterna då som gör att du tycker att... Men Ardian, Ardian har en, ja, ska man säga, en melodi eller någonting. Han går upp lite grann i slutet i röstläget och sen klipper han sista ordet ganska tvärt så att säga. Det är väl egentligen det som jag tycker visar hans röst mest. Han har en särskild melodi i det. Och just att han klipper ordet, sista ordet. Ja. Yes. Sen så gjorde ju du en jämförelseprodukt också. Där det var ihopklippt ljudfiler från Anom, Tjopol och förhörs
klipp. Precis. Kan du säga hur du tänkte när du satte ihop det där materialet? Varför valde du de avsnitt du valde? De avsnitt jag valde jag helt enkelt bara för att det är avsnitt där Ardian pratade fritt under en längre tid. Så man under längre tid kunde få höra hans röst. Och jämföra det mot materialet som fanns i samtalen. Sen hörde jag under de här förhörsdelen och likadant under anom-meddelanden så att säga, så hör man att han använder ordet asså till exempel i flertalet tillfällen. Mm. Och det stämde överens i de delar där jag också plockade ut ifrån förhöret. Men den stora delen varför jag valde de delarna i förhören är just för att han pratar under längre tid utan att det störs på annat sätt. Mm. Förstår, tack. Mm. Då ser jag på Peskov frågor. Ja, jag tänkte innan jag går in på det så tänkte jag fråga om rätten har något emot att jag ställer lite frågor som ligger utanför förhörstemat. Jag skulle vilja ställa några frågor till det här vittnet om Arjans mående. Det har bäring på de här breven som åklagaren åberopat som bevisning. Är det okej eller behöver jag synpunkter på honom? Ja, så det går bra. Inga synpunkter på det? Jo, du nämnde själv här att du har haft en hel del kontakt med honom både vid telefonsamtal och även vid kontakten med anhöriga. Mm. Jag skulle behöva få din uppfattning om Ardians mående under den här häktningsperioden. Det har viss betydelse. Ja, min syn på det är att han verkar haft det väldigt tufft under tiden han satt häktad. Är det något speciellt du tänker på? Ja, han har inte mått bra av att sitta frihetsberövad. Har du upplevt det som värre än många andra? Du har väl antagligen kommit i kontakt med många frihetsberövade genom åren? Jo, det har varit värre än de flesta. Går du att sätta ord på hur illa det kan ha varit? Ja, alltså det han har sagt till mig så att säga, det är det jag får gå efter, så har det varit att han inte vill leva mer. Så jag har fått meddela det till kriminalvården bland annat. Så du har framfört den informationen till kriminalvården av någon form av säkerhetsskäl då, helt enkelt? Ja, att de ska ha extra bevakning. I vilket sammanhang dök detta upp? Ett telefonsamtal som han hade med sin sambo. Tack, jag stannar med de frågorna. Mm. Katalin. Nej, tack. Nej, Tingvall. Nej, tack. Inget ytterligare. Då är förhållet avslutat.